Det är mätning då i V65-finalen. Inge Björling, Leonkulan. Fint lägg det där senaste. Ja, man ropar på domare i V65-finalen på bana 3. Och då är det klart i den öppna finalen, svenska mästare i öppen mixtrippel från Korsenäl, Joakim Andersson, Rickard Nilsson och Jessica Johansson. För 154 gången i rad känns det som. Stora applåder också till silver- och medaljörerna från samma klubb, Thomas Wide, Patrik Larsson och Marie Nord.